Pucken gick, det tappar klubban. Frölunda behåller pucken med Olsson. Olsson lägger, Kristensson lägger ner. Och det är mål! Där är det mål! Där är det kvitterat! Det är nog, är det Micke Tina Kalle som är där på pucken. Jättefint vaket av Mackan Kristensson som lägger ner ett snabbt nedlägg. Och Frölunda har kvitterat. Pucken studsar. Lite otydligt för Eltonius, men för Frölunda är det självklart lite glädje. Det jobbar och sliter. 1-1 på tavlan. Jag tror det är Kalle Micke Tina som är sist på pucken där. Litet slumpskott upp. Väldigt defensivt veck. I den här overtime-perioden. De har haft defensiv ganska länge nu. Kalle Micke Tina skjuter, bra läge. Oj, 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 vilket klassmål. Jättefint, Kalle Micke Tina till Joni Ikonen. Och Frölunda vinner 2-1. Supersnyggt. Ingen rolig start för Rupert Svärd, men det hade han inte chans att ta. Det var absolut inte hans mål. Det var ett klassmål av Frölunda. Och säga det att Växjö backar hem. Och jag tror att det kostar de här både tre poäng och den här segern.